practice mode. Det känns som att vi kan börja med en practice mode i alla fall. Street fighting, action driving game, shoot 'em up, game AB. Vi kör en street fighting här då. Okej, vi slåss på B. Sparkas på A då. Ah, nu vet jag vad som är fel. Respekt. Så, ser det lite bättre ut. Men jag kan alltså inte hoppa, okej. Oh, crap! Nej! Fuck you! Haha! Kill you! Hopp, kött! Varför kan jag inte hoppsparka? Jag vill hoppsparka! Crap, jag har inte mycket kvar. Crap! Ett hälsa kvar och när får man lite kött igen liksom? Oh crap, oh crap. Oh crap, oh crap, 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 crap. Yes! Det här kommer jag ihåg. Okej, jag vet inte vad som är vad. Practice mode. Så vi testar B då, så ser vi om det är med pickan. Det var det. B var bra. Okay. B ska jag köra. Åh, oh, fuck! Jättesvårt! Okej, okay. Oh fuck me, oh fuck me. Oh crap, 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 crap! Samma. Okej. Okay. Oh crap, oh crap. Hallå! Vad är det som är klar med era stick då? Fuck, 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 fuck. Oh crap. Yes. Nej, nej, då. Okej, jag kan skjuta mig. Oho, headshot! Var i mitten hela tiden som var. Nähä. Oh fuck. Oh, oh, wow, woo! Och så, ah, fuck. Oh crap. Läpp. Oh crap. Oh fuck, nej. Fusk, yes. Oh, nej, fusk. Yes. Nej, oh, oh fuck, oh crap. Nej, jävlar. Nej. Men då är det B jag ska spela så jag inte kommer till superleveln. Åh, shit, det här var svårt. Billy, I am taking Annabelle, but if you want her back, you will have to come to my what? Estate. You will find that before reaching the estate. There will be many obstacles to overcome. Okay, let's see if you have what it takes to get her. Oh, here. Oh God! Help! Oh, controller, controller. Mata, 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 mata! Man.
parera. Ah, fusk! Dada! Nej! Fuck! Rockar. Sparkar på morgonvännen. Jag kan inte hoppa! Men! Fitta också. Men! Jag får åtminstone börja... Eller får jag... Ja, oh, crap. Oh, crap, de är tre. Okej. Okay. Ah! Sparkas inte då! Oh, mat. Yes. Hejde. Pappa. Ah, det kanske... Nej, fuck. Åh, oh, crap. Nej. Nej. Ha. Bah. Är det så man ska göra det här? Gangsta. Oh crap. Oh birdie. Oh naif. Oh dude. Hur kommer jag? Oh crap. Oh crap. Oh crap. Oh crap. Hur kommer jag upp? Ah. Oh fuck. Okej, jag har redan ont i handen. Ut! Jättefarligt! Okej, jag kan bara slåss. Nej, jävla fitta! Åh, oh, där var någonting kött. Ta den! Ta den! Hitta den! Hitta köttet! Hitta köttet! Hitta köttet! Ah, fitta också. Kramp! Ah. Men hur ska jag... Hur kommer jag... Nej. Åh, fågel. Åh, crap. Fågel. Kan jag inte typ så här? Nej. Okej. Fitta. Åh, crap. Jag har redan kramp, alltså seriöst. Inte bra tecken på att de här försöker rätta upp mig. Kan jag gå förbi dem, eller? Åh, crap. Nej. Hur går jag upp då? Det var inte så... Åh, oh, inte släckt. Åh, oh, hej. Okej, okay, jag måste typ döda dem. Döda, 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 döda! Kom till pappa. Men kan jag inte... Hur kommer jag... Kom upp i vattnet. Kom upp i vattnet. Men kom upp då. Åh, ba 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 ba. Åh, da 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 da. Åh, smyck och döda ju. Aj, jävlar, fit. Åh, crap. Ah, okej. Ah, dude. Och jag håller sig nära dem när man går upp då. Åh, jag är så badass som bara... Men, nej, nej, nej! Jag... Och det var en kvar! Och det var en kvar! Och det var han! Ja, men... Sluta fega då! Åh, oh, yes! Döda dig! Döda! Döda! Jag börjar få lite skrynklig här nere. Jag vill upp ur vattnet. Krokodiljävel eller alligator, vad kuksamma.
men vad fan, dö! Rövkrokodil! Den dör ju! Ja. Ja, men dude! Ja. Okej. Okay. Ah, fuck, jag kan ju visst hoppsparka. Oh crap! Åh, hur uppåt tar jag det? Där. Ah. Ho, ho, ho! Va? Nej, titta! Varför? Orkar att den inte pallar med? Nej. Oh crap, där dog jag. Men vi låtsas inte om det. För att... Oh crap, yes. Nej. Oh. Orättvist, skulle jag vilja påstå. Ho! That's how you do it. Oh crap. Oh, fight! Fight! Nej, fuck. Bah! Nej, det gick inte så bra. Jag behöver kött! Ho! Oh, now what? Han slogs med en massa krokodiler! Da! Oh, fuck! Oh crap! Oh crap! Ja! Haja! Knapp i handen. Åh, oh, men dude. Bah! Ah, fuck. Åh, oh, där är kött. Oh yeah. Jag har så ont i min hand. Jag vill ha en mer ergonom. Alltså, jag har ju en arm mer ergonom att sticka. Det är så röven. Na. Och den är sexig. Hoppa! Okej. Lite mer bekvämt. Men... Oh fuck you! Oh fuck you, Boris! Hoppa! Nej! Fusk! Stick of death, big. Oh, dude. Nej, jag har ingen wax stick.
Quack attack. Orkat mitt näst typ laggar. Och jag blir inträngd i ett hörne. Fusk! Hoppa! Fling! Jag kan inte ta upp stenjäveln. Oh, oh, oh. Han kommer kasta sin kniv! Stick upp dig! Hojt! Oh fuck! Kan jag döda den härifrån eller? Har jag? Oh, hoppa! Oh fuck! Måste jag döda den eller? Nej! Oh. Rah! dude, det räknar ner och... Nej! Så jävla orättvist. Oh crap. Fast nu har den här från början. Bah! Kan jag döda dem hur snabbt som helst eller? Om jag tänker mig till hörna. Nej. Alltså shit, det här är så jävla stort. Haft det. Den skulle vara större. Eller ska jag bara hålla? Fuck you! Bam! Och fågel skitar! Nej! Hoppa! Ninja kick! Och nu kommer jag lägga en! Dö! Åh, stick! Och, nej! Så långt får man säga. Nu har jag sagt att det är fusk. Hoppa. Åh, men vad fan. Okej. Mm.
inte vara för, åh, för girig. Waxsteak! Åh, knivmannen. Fuck you, knivmannen! Oh shit. Nej. Oh fuck, där får jag inte vara. Det är superfarligt att vara där. Jag blir så jävla dödad då. Där, buttad. Äter du mig nere uppe? Alltså inte från attacker från två håll, det är ju fusk! Oh fuck me, oh crap. Okej. Okay. Ah, crap. Vi ser att det laggar. Hoppa, hoppa! Där, ner, ner, ner! Varför försvann den köttbiten där? Jaha! Jag får ångkramp i handen också. Fuck me. Hoppa! Shit! Nej! Oh crap, det är scuba divers! Oh crap, de är asjobbiga! Varför har jag inte använt min stick? Oh crap! Vad är det de som skjuter honom till? Var det en armor typ eller? Varför? Vadå die? Ja, men de måste väl få slut på skott snart eller? Oh fuck me! Aj! Nej! Åh!